herrar, vi befinner oss på platån här i Mittinhärdalen i hjärtat av Serbien, där Cekmin City är belägen uppe på en höjd. Ska vi se här, nu står jag på raka vägen här, rakt upp som man kommer ifrån. Så man åker den här vägen som man kan se här rakt fram, så kommer man till Cekmin. Lite hus till vänster, en stor del av bygget som flyttats upp. Det flyttats ner från höjderna, backarna här ner till. Där är mycket jordbrukslandskap. Idag har det varit över 30 grader idag. Det är den tisdagen den 31 juli år 2012. Det är Gagarin som står släktingar i forna Jugoslavien, Serbien. Och nu är jag på väg till min mor och hennes bror och syster i en annan by som heter Tomonica. Det är en kilometer som är Rastomladina där norrut. Nu har de flesta jordbrukare gått hem. Här har vi en odling, majs. Vete har vi här och nu lyser solen rakt in i kameran, vilket inte borde bli allt för bra. Och där vi checkar min city igen. Här rakt fram här har vi en annan lite mindre by, eller snart stad. De här växer väl snart ihop. Pechenevce heter det. Och rakt upp på kullen, höjden där, så finns det tre basstationer för mobiltelefoni. Telenor heter det ena, andra MTS och det tredje heter VIP. Och de ska i princip täcka hela den här dalen. Det är väl ett, hur många kan det bo? Det är kanske 50 till 100 000 personer. Rakt fram, det här ljudet man hör, motorljuden, det är någon som håller på och pumpar. Och sen lite längre bort ser man bilar och lastbilar som färdas. Det är alltså den internationella motorvägen som man måste åka på för att komma till Makedonien, Grekland, Turkiet och övriga delar av södra Europa och norra Afrika. Och den här vägen jag går på när jag var här när jag var kring 20 år, det var här 1980 kring, då var det här en skogsväg, en lervälling. Nu har de fixat till och en raksträcka. Så här kan man ju ha motortävlingar. Det finns väl inte så många poliser. Jo. Klockan är strax 17.30. Och jag slutar här. Och sen återkommer jag senare. Jag har gått en bit. Snart slut.